kanske ska säga någonting. Du ska säga, jag vet inte. Och ska jag säga? Ja. Hallå, ska jag berätta vad som hände? Hallå, jag såg Karin vid trappan. Sen hon var helt från ingenstans bara ramlade fittplan. Hon ramlade helt fint. Alla vet att du köpte... Så du hörde. Betala inte du Hilma för... Hilma. Så du hörde. Betala inte du Vilma för... Jag bara fuck, säger du? Nej, alltså släpp mig! Det var skitbra! Jag bara fuck, säger du? Sluta! Se. Jag bara fuck, säger du? Det där var jättebra, jag säger så. Det där, jag känner att det var konstigt. Jag bara slamm in dig. Jag slamm. När ska jag börja prata? Ja, typ när jag ser action. Jaha. Ja, vem mässar du med då? Vadå? Nej, inget. Alltså, så ni får inte säga till någon. Okej, okay. Och när du tittar på det här, då är du ganska såhär, shit, det här är läbbigt. Det här är blodigt allvar alltså. Jajamän. Vem mässar du med då? Det är Bonnie, alltså hon och Svante är typ ihop. Vadå ihop? Är de ihop? Nej. Vi kör från hej. Okej. Okay. Och... Hej. Hej.